Dag 328. Idag kommer det många nyheter från Donetsk-regionen. En av anledningarna till att det var så lite rörelse i denna region är att det finns många floder och sjöar, vilka skapar naturliga hinder. Få veckor med minusgrader medförde att isen la sig, vilket skapade nya möjligheter för offensiva handlingar och de tre huvudriktningarna, Avdiivka, Marinka och Vuhledar. Den viktigaste utvecklingen idag hände i Avdiivka-regionen. Här är ryssarnas främsta mål att på alla sätt få bort ukrainarna från Avdiivka. Avdiivka är en av de ukrainska positionerna närmast Donetsk och Makiivka, vilket skapar enorma problem för ryssarna. Om du minns slutet av förra året så förstörde ukrainarna en enorm rysk bas i Makiivka och dödade cirka 600 mobiliserade soldater som var på väg för att skickas till fronten. Naturligtvis skulle HIMARS kunna slå till mot den här basen oavsett vem som kontrollerar Avdiivka, men att identifiera denna bas och ständigt övervaka området med drönare skulle vara mycket svårare utan ett så värdefullt tillhåll. Så att ha denna position precis invid de största städerna i Donbass ger Ukraina en enorm taktisk fördel. Tyvärr för ryssarna fungerar det inte alls att storma Avdiivka framifrån som i Bachmut. För om vi zoomar in och byter till satellitvy kan vi se att det finns många sjöar, broar och trädbälten. Och om vi tittar på den topografiska kartan kan vi se att ukrainska och ryska positioner är åtskilda av låglandet. Av alla dessa skäl återstod det enda möjliga alternativet att ringa in Avdiivka i en ficka, vilket de började göra genom att storma Vodjane. Men ryssarna stod inför ett enormt problem. Den naturliga barriären i form av en flod tillät dem inte att anfalla det ukrainska försvaret och det fastnade. Det förekom en rad attacker och motattacker i denna region, men resulterade inte i någon förändring av situationen. Men väderförhållandena förändrade allt. De två senaste veckorna har temperaturen legat under noll, vilket betyder att vattnet har frusit och skapat en naturlig bro mellan norra och södra delen av Vodjane. Under de senaste dagarna har temperaturen återigen börjat stiga och från och med imorgon väntas det bli varmgrader, så tillfället att börja storma ukrainska positioner från isen har börjat stängas. Det är därför som ryssarna idag inledde en attack mot den östra utkanten. Den första gruppen ska ha etablerat sig och strider bröt ut. När uppmärksamheten skiftade och operationen utvecklades började ryssarna skicka förstärkningar som ukrainarna försökte bekämpa från den centrala delen och stoppa dem direkt på isen. Tyvärr förändrade isläggningen situationen och den minst lämpade riktningen för ryssarna blev till den bäst lämpade. De senaste nyheterna tyder på att ryssarna har etablerat kontroll över den östra delen av Vodjane, men striden är på intet sätt över. Ukrainarna kan enkelt stödja sina enheter i Vodjane till skillnad från ryssarna. Ukrainarna kommer sannolikt att försöka upprätthålla striden tills plusgraderna återvänder för att eliminera möjligheten för ryska förstärkningar över isen. Utöver det larmade några ryska källor att hela den offensiva operationen är i fara eftersom det sista partiet granater som tagits emot i Spartak, Pervomajske och Vodjane är dåliga och obrukbara. När det gäller Marinka-området sa jag förra gången att ukrainarna var tvungna att backa tillbaka några kvarter för att undvika korselden. Ryssarna lyckades etablera kontroll över denna triangel i den norra delen av byn, vilket öppnade för direkt eldgivningskontroll över allén. Att korsa den blev otroligt farligt, varför striderna skiftade lite västerut. Från den punkten stabiliserades frontlinjen och intensiteten i striden minskade, men allt förändrades idag. Många källor rapporterade om intensiva artilleriförberedelser. Ukrainska formationer står fortfarande fast. Även om man tittar på Marinka verkar det som att nästan varje kvadratmeter har beskjutits och förstörts. Ändå förväntar sig Ukraina en attack och har redan förstärkt med marinsoldater som håller försvaret med ett dussin pansarfordon för att möta angriparna. Andra enheter i regionen förväntar sig ett nytt parti drönare. Slutligen, när det gäller Vuhledar-området har ryssarna genomfört ett antal stridsspaningsattacker. Ukraina ska också aktivt samla in spaningsmaterial genom att använda drönare. Huvudmålet här för båda parter är att ha full kontroll på all utveckling bakom kulisserna och vara redo för en attack när som helst. Trots många intressanta händelser förblir striden till stor del positionella. Enligt många ryska källor är anledningen till att de ständigt attackerar dessa extremt välbefästa positioner inte för att inta dem. Ryska kommandot förväntar sig inga genombrott här. Anledningen till att de ständigt attackerar är för att behålla initiativet. Än så länge som det ukrainska försvaret står emot och ryssarna inte kan bygga upp sina baser i Donetsk och Makiivka skadade inte ryska agerandet ukrainska operativa mål. Vi hörs i nästa rapport.